det bästa med fredagar är att man får komma och bara vara sig själv. Och inte bry sig om vad man annars kanske brukar tänka på. Det är en sån avslappnad miljö dit man kan komma och vara roligt, men samtidigt dela tankar kring tron och livet. Det önskar jag att detta kunde vara en plats dit man skulle kunna bara komma och känna sig hemma. Jag minns när jag var tonåring och det var mycket blandade åldrar på fredagar. Så det fanns alltid någon att fråga och se upp till. Och idag önskar jag att jag skulle kunna få vara en sån person. Är man i min ålder så får man både chans att se upp till de som är lite äldre, men samtidigt vara där för de som är yngre. Jag hoppas att fler vill komma hit. Jag tror inte att man behöver ha en viss roll eller uppgift, utan bara finnas här och dela gemenskapen. Och på så sätt så växer vi som församling. Det hjälper en väldigt mycket när man får prata med människor som har varit i de situationer som jag kanske befinner mig i och som har funderat på saker som jag funderar på. Hade jag inte haft några som är lite äldre att se upp till när jag växte upp som tonåring, så tror inte jag att jag hade varit där jag är idag. Fredagar är inte bara till för de som är 13-19 år, utan alltså även för andra som vill söka Gud och hjälpa andra att söka Gud.